glada lättans dag. Glada hjärtans dag. Eller glad vända. Vända säger de där. Glada lättans dag. Här i Finland säger de. Eller glad vända. Vända säger de där. Här i Finland säger de. Vända. Ja, här har vi tydligen en pratglad. Ja, så är det bara för ett ägg, ja. Jag har nyss att handla med två sjuka ungar. Ella har någon slags ögoninflammation, jag vet inte vad det är för någonting riktigt. Men att... Och Sebbe är ju sjuk. Ja. Hoppis loppis. Vi får åka till hoppis loppis sen när ni blir friska. När Ella är lite sjuk. Ja, så mycket. Tror jag inte. Jag har handlat en massa mat nu så nu slipper jag åka handla på hela veckan. Hoppas. Solen bara skiner här. Ser ju ingenting. Har ni hatt på huvudet? Ja! Oj, vad fina ni är! Oj, oj, oj! Alltså, får man bli tokigare ungar eller? Jag har två sjuka ungar men jag tycker de är ganska så pigga ändå. Ja, det är påskägg. Har ni påskägg på huvudet? Jo. Är det påskägg? Ja. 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 Vart är Ella? Där är du. Stackars lilla fisen och ögoninflammation. Oj, vart är Ella? Gömmer du dig bakom ett påskägg? Jag är jättetrött, jag hade velat vila lite stund till med Ella vaknade. Så att vi bara gillar läget och försöka. Är du gumman? Titt. Oj, hon vill liksom inte äta någonting heller. Så vad ska jag göra till henne? Var är ni igår? Men varför äter du jordgubbe? Äter du jordgubbe? Kan du säga jordgubbe igen? Säg jordgubbe. Jag kan stå upp. Nej, men man kan inte stå på den där, då kan den gå sönder. Ja. Ellis, är du piggare nu? Ja, nu har han fått i sig lite kyckling. Vi är ute. En liten stund i alla fall. Ungarna, vi väntar på en kompis som ska hämta sitt barn. Yay! Alltså vi måste komma ut lite för vi håller på att dö. Yay! Kommer Elias nu? Va? Ja. Yay! Jag ska åka! Vi ska åka snart. Jo, Ella sluta bråka. Hörni, vi har mellanlandat här lite stund. Yay! Tappade du grönt? Det är rån. Tappade du. Varsågod.